Tjena! Nu har vi kommit en bit in i Tyskland och inom tysk stad som vi inte kan uttala namnet på. Paddelsläkt här, men det fick jag inte säga. Vi har fyllt på lite diesel, gammal åker och bensin i golfen. Så att nu är planen bara fortsätta söderut. Så följ oss på bilsport.se på bloggen, Facebook och Instagram.